Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Mano har påtittat för Selindas orspel. Mano har påtittat för Selindas orspel. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen för att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom. Jag tror att han är ledsen att vi stoppar honom.